Pinsammaste jag är nog springa på stan och hälsa om vintern. Jag tror att det är en person som jag känner som visar sig en del när jag kommer fram. Det är pinsamt. Det bästa hästminnet? Det bästa hästminnet är nog när jag vann på Grand Prix med min dåvarande hingstkamrat i Köpenhamn. Och den gick som en klocka och det var helt fantastiskt.